Så kungen stod så här och hela Sverigeklacken gick ju bananas där. De var jätteglada. Nej, men det började med en kul grej i Rio att kungen fick en medalj efter att Jenny vann i mountainbike. Och sen så har han ju fått 3 gånger till. Och sista gången var då efter sprinten här. Sen 2 dagar senare, då fick han syn på oss när det var dags för en ny medaljutdelning. Drar han fram medaljen i fickan här och visar. Så då han har med sig i jackfickan. Ja, jätteglad. Så att vi är kungliga hovleverantörer av guldmedaljer. Ja, för till och med Frida, det var ju en intervju där hon ställde frågan var kungen fått sin guldmedalj ifrån, och det visste hon inte riktigt. Nej. Men det kan vi avslöja. Exakt. Det var från er. Härifrån. Ja, där dök den upp, ja. Ja, ni har en till extra. Så kungen stod så här och hela Sverigeklacken gick ju bananas där. De var jätteglada. Jätterolig grej, jätteroligt. Men det är inte vem som helst, det är bara kungen som får den här medaljen, eller? Nej, det finns ju vissa VIP-personer som kan få medalj. Jaha, hur ska man kvalificera sig?